Hej! Mitt namn är Alfred och tillsammans med mig ska ni få följa med på ett matäventyr. Jag kommer träffa en massa fantastiska människor och tillsammans med dem så kommer jag upptäcka vackra platser runt om i Umeåregionen. Så häng med mig utanför stan! I det första avsnittet besöker vi Selsberget i Vännäs tillsammans med Max. Max är en Vännäsbo som barnsben och kanske känner ni honom från tågstationen. För han jobbar nämligen som lokförare. Tillsammans ska vi idag laga en härlig västerbottensmacka. Och skulle ni vilja se mer av Max så driver han tillsammans med sin bror ett Instagramkonto som heter Vara Ute. Ja, men då är vi framme. Vi har gått en liten bit. Det tog det 25-30 minuter kanske. Ja. Och jag sitter ju här med dig, Max. Och det var du som valde den här platsen. Jag måste säga att den är otroligt fin. Hur kommer det sig att du känner till den och vad har du för koppling till Vännäs? Till Vännäs har jag väl allt. Jag är född och uppvuxen. Har bott här hela livet. Där vi sitter nu, 230 meter. Och nedanför oss har vi Umeälven som är ganska precis nedanför. Och lite roligt med det här berget är väl att det finns lo. Och sen i vintras såg faktiskt var jag ute och skidade och såg spår från järv. Så det är ändå lite så här, det är spännande att gå upp och se vad man ser för någonting. Vi ska ju laga lite käk nu också. Det kommer ju bli svingott. Mm. Det kommer bli lite kött. Det kommer bli en riktigt schysst macka. En grillad macka. Så jag tänker att vi kanske ska börja med att starta en eld och sätta igång med det. Ja. Se hur det går med tändstål. Det är dags för lite käk. Vi har grillat lite härlig entrecôte från Västerbotten. Det är ju toppen att försöka välja lokalt och ekologiskt. Vi har lite pepparrot här. Sen så är det ganska enkelt. Vi har lite rödlök, lite tomat. Vi har gjort en liten kräm här. Det är egentligen bara lite dijonsenap. Det är crème fraîche och honung. Peppar och salt. Så superenkelt att göra hemma och väldigt gott. Ja, vad ska man säga? Vilken dag jag haft. Jag har haft trevligt sällskap, ätit god mat, men framförallt så har jag fått upptäcka en ny plats. Vill ni se mer av den här filmserien, eller kanske läsa på om receptet, så kan ni göra det via länken i beskrivningen. Och kom ihåg, nästa vecka blir det nya äventyr. Det vill ni inte missa. Jag hoppas att vi ses då.